Kristin Kasperssons ärliga ord om kollegan är som man trott. Kristin Kaspersen ger sina egna ord om situationen, så blir det nu. Förra året kom den tråkiga nyheten ut, det populära dansprogrammet Let's Dance som funnits på tv-tablån i nästan 20 år, tar en paus. Men den som väntar på något gott väntar aldrig för länge, för nu är det på väg tillbaka. Detta enligt den enda jurymedlemmen som fortfarande är kvar, Tony Irving. Jag tycker det är sorgligt att jag inte kommer att kunna fortsätta med Dermo och Ann för det var bekvämt för mig. Nu får jag dra upp mina strumpor lite grann och utmana mig själv och återskapa mig själv i en ny konstellation. Och det blir en utmaning för mig, men jag ser fram emot det, säger han till Svensk Dam. I veckan kom nästa tråkiga besked. Programledaren David Lindgren petas från dansprogrammet. Detta meddelar han i en intervju med Hänt. Ja, det låter som att Let's Dance kommer tillbaka. Men jag vet att jag inte kommer vara med. De har ringt till mig redan och sagt att de kommer gå en annan väg, säger David till Hänt. Kristin Kasperssons ord om avhoppet. Inte bara har hon själv deltagit och vunnit programmet utan hon har även gått in som vikarierande programledare, powerkvinnan Kristin Kaspersen. När hon i veckan fick frågan kring vem som kommer bli nästa programledare och ersätta duon, så hade hon ingen aning. Jag har pratat med både Ann, Wilson, och Dermo, Clemender, då, att de inte är med längre, men jag har ingen aning. Jag var ju bara inhoppare så jag var inte en del av programmet i sig. Så nej, jag har inte hört någonting. Hon har själv ingen aning om Petra Mede kommer att leda Let's Dance. Däremot vet Kristin att hon själv kommer att följa programmet hemifrån soffan. Men det ska bli jättespännande. Jag är så glad att de i alla fall tar tillbaka programmet, för jag älskar ju Let's Dance galet mycket. Jag vill sitta hemma i soffan och titta, så jag är så glad över att det kommer tillbaka. Vi får helt enkelt se vem det är som tar över för David och Kristin. Vem hoppas ni på?